alkemi är en gammal kemisk verksamhet eller konst där man sades kunna förvandla mindre värdefulla metaller till mer värdefulla metaller som guld. Grundtanken kring alkemi är helt enkelt att ta fram den maximala potentialen av något. Och vi kan använda oss av konceptet av alkemi och lära oss av det inte bara när det kommer till fysiska ämnen, utan vi kan använda metaforen av alkemi när det kommer till vår egen psykologi och spiritualitet. Och i den här videon så tänkte jag ge mitt perspektiv på hur vi kan göra det. Jag skulle ju säga att ingenting inom universum egentligen sker av en slump. Det verkar bara som det när vi ännu inte har sett hur allting samspelar med varandra och när vi ännu inte förstått hela bilden av sanningen. Ingenting sker utan en orsak och utan konsekvens. Och den orsaken skulle kunna beskrivas som fokuserad intention. Så våra liv och allting som har våra liv att göra sker inte heller utav en slump och utan orsak, utan det sker genom fokuserad intention. Så universum projicerar sig framåt som singulära och subjektiva perspektiv för att genom dessa perspektiv kunna utforska vissa dynamiker, kontraster och polariteter så att det kan lära sig om sig själv och därmed expandera. Med andra ord, när vi föds så föds vi med olika preferenser, talanger, egenskaper, personligheter och så vidare som är i linje med och gynnar det vi vill utforska och uttrycka genom ett specifikt liv. Och när vi studerar barn så kan vi se att barn väldigt tidigt ger upphov till och uttryck av egna preferenser och personligheter. Men problemet är att mänskligheten på en generell nivå ännu inte är fullt kapabla till att älska sig själva och andra ovillkorligt. Det är en fin tanke att tänka att vi gör det, men den råa sanningen av vad mänskligheten är just nu i sin evolution är att det gör vi inte. Och om vi hade gjort det så hade den här världen sett väldigt annorlunda ut från vad den gör idag. Människor i vårt samhälle är endast kapabla till att älska inom ramarna av vad de är kapabla till att älska hos sig själva. Det här innebär att inte alla av dessa egenskaper, personligheter, preferenser och talanger som vi är naturligt födda med kommer att bli mötta med kärlek av vår omgivning. När vissa delar av oss inte blir mötta med kärlek så lär vi oss på en väldigt undermedveten nivå att vi behöver förtrycka, blunda för och ignorera de här delarna av oss själva för att kunna bli älskade, accepterade och för att kunna överleva i detta mänskliga samhälle. För vi vet på en nivå att utan kärlek så dör vi. Så handlingen att förtrycka vissa delar av sig själv är en ren överlevnadsmekanism och det är en helt förståelig handling. Processen att skala av delar av sig själv för att kunna få kärlek av sin omgivning är det många skulle kalla för socialisering. Men handlingen att förtrycka och förneka vissa delar av sig själv är också en handling som leder till en hel del lidande. Varför? Jo, för att våra livsintentioner eller vår autentiska natur så att säga är alltid synonymt med lycka, glädje och hälsa. Och sättet universum ser till så att vi håller oss i linje med våra autentiska natur är genom att våra kroppar sänder ut signaler som antingen känns bra för oss och behagliga för oss eller som känns dåligt och obehagligt för oss. Med andra ord, det är våra känslor som ser till så att vi håller oss i linje med våra intentioner, lycka, hälsa och autenticitet. Allt vi är vi för att det finns ett syfte bakom. Och det syftet är att det gynnar universums lärdom, tillväxt och expansion på något sätt. Och när vi gör motstånd till de roller vi kom hit för att spela så att säga, så kommer det översättas som negativa känslor i våra mänskliga kroppar.
Så det är inte bara det att det känns förjävligt att inte vara sig själv så att säga. Utan det är också det att det inte gynnar universum lika mycket som det hade gjort ifall vi följde våra positiva känslor. Det här betyder att i livet så har vi två val. Antingen så gör vi motstånd till det sanna naturen av det perspektiv och roller vi kom hit för att vara uttryck av och leva ut. Det här kommer översättas som negativa känslor hos oss och kommer kännas som lidande. Eller så omfamnar vi oss själva, vilket kommer kännas som positiva känslor och som kommer bära nyckeln till lycka och hälsa. Men eftersom att vi alla som kollar på den här videon förmodligen redan har växt upp i det här samhället, så betyder det att vi redan är skadade. Vi har redan lärt oss falskheten att vissa delar av oss inte är okej och älskvärda. Vi har därmed redan förtryckt och misshandlat de delarna av oss själva. Så för att hålla oss i linje med lycka och hälsa så behöver vi därför hitta tillbaka till den autenticiteten och den naturen. Så vår uppgift nu är att hitta ett sätt att omfamna och älska de delarna av oss som samhället och omvärlden inte var kapabla till att omfamna och älska inom oss. Vi behöver hitta ett sätt att omvandla det samhället och omvärlden sa var värdet av metall till något som är värdet av guld. På en högre nivå så finns det ingenting som inte är älskvärt. För att i grund och botten så skulle vi kunna säga att allting är kärlek. Det är ett val att älska något eller någon. Och det är ett val att av rädsla distansera sig själv från något eller någon i form av hat. Det finns ingen objektiv värdering på att vissa saker skulle vara mer älskvärda än andra. Det är den typen av rädslebaserad hierarki vi skapar som människor. Förmågan att älska något eller någon beror inte på något eller någons sätt att vara. Det beror på hur betraktarens öga är kapabel till att värdesätta och älska det. När vi har ett barn framför oss så är det inte barnets uppgift att vara det vi är kapabla till att älska. Det är våran uppgift att kunna älska vad de nu än är. Samma sak med oss själva och våra inre barn, eller vad man vill kalla det. Vårt jobb på den här planeten är inte att lista ut vilka vi behöver vara för att bli accepterade och älskade av andra. Vårt jobb är att hitta ett sätt att omfamna, värdesätta, älska och se syftet bakom vad vi än är. Vi lider inte för att vi är det vi är. Vi lider för att vi är i krig med det vi är. Och vad den är vi är finns det ett större syfte bakom. I ett universum som prioriterar expansion och evolution mer än någonting annat så hade det inte funnits någon poäng med att det existerade någonting inom det som inte gynnade den universella expansionen. Och det kanske är så att alla de här metafysiska koncepten är för komplicerade eller för hokus pokus för dig just nu. Men i alla fall så ber jag dig att lita på att det finns en anledning att du är vad det nu än är du är. En anledning som kanske är större än vad du är kapabel att förstå just nu. Så för att sluta lida på grund av att vi är i krig med oss själva så behöver vi inte bara hitta ett sätt att acceptera det vi är, utan vi behöver hitta ett sätt att genuint gilla det vi är. Det betyder att hitta guldet i det vi är till den grad att om vi hade haft valet så hade vi valt de aspekterna hos oss själva om och om och om igen. Och jag förstår att det är svårt att föreställa sig det när man är i ett tillstånd av att verkligen inte gilla sig själv eller hata sig själv. Men jag lovar dig att det är fullt möjligt att
precis de egenskaperna och delarna hos dig själv som du just nu hatar eller ogillar kan potentiellt bli de delarna av dig själv som du kommer att fira. Personligen så gillar jag ju kreativa sätt att utforska sig själv på. Så självklart kommer jag uppmuntra till det i den här videon också. Du skulle kunna brainstorma olika sätt att hitta guldet inom saker och ting. Du skulle till exempel kunna välja en egenskap eller aspekt hos dig själv som du i nuläget inte gillar. Och sen skriva en lista på fördelar eller värden eller guldet inom den här egenskapen. Du skulle kunna använda en hel månad för att experimentera med det här. Du skulle kunna ta en hel månad och varje dag välja en ny egenskap hos dig själv som du inte gillar och sen hitta fördelar med det. Och sen när månaden är slut, känna efter om någonting har hänt inom dig. Och när du skriver den här listan så behöver du inte tvinga dig själv att skriva ner saker du verkligen inte tycker om. Skriv ner saker som du genuint gillar med den här aspekten hos dig själv. Och skriv gärna ner så många saker som möjligt. För att förklara det här lite bättre så tänkte jag ge ett exempel ur mitt eget liv. En aspekt hos mig själv som jag verkligen inte brukade gilla är min ganska extrema känslighet. Jag är den typen av person som kan börja gråta för vad som helst som för andra verkar ingenting. Jag kan gå in i ett rum och totalt bryta ihop för allting runt omkring mig är för intensivt. Jag kan gråta i timmar när jag väl gör det. Jag känner mina egna och andras känslor väldigt intensivt. Jag kan inte vara runt människor för mycket utan behöver väldigt mycket egen tid för att jag tar in väldigt mycket information och så vidare och så vidare. Det här är en egenskap som jag brukade se som svaghet. Och impulsen är ju då att försöka att inte vara känslig och försöka trycka undan det och överkompensera för det. Vilket är att göra motstånd för sig själv, vilket inte känns speciellt bra. Jag började inse att fan också, det här verkar vara en genuin och autentisk egenskap inom mig själv som är en sanning inom mig själv just nu som jag inte kan springa ifrån. Den här egenskapen verkar stanna kvar hur mycket jag än försöker ta mig bort från den. Istället tillät jag mig själv att hitta guldet i min känslighet. Och det jag fann var saker som min känslighet gör så att jag kan känna andras känslor väldigt intensivt och därmed förstå andra människor på ett djupare plan. Min känslighet gör så att jag kan relatera till andra känsliga människor. Min känslighet gör mig till en väldigt bra konstnär. Min känslighet gör livet väldigt intensivt och jag känner mig därför väldigt levande. Min känslighet gör så att det är väldigt svårt för andra att lyckas med att ljuga för mig. Min känslighet gör så att det är väldigt svårt för mig att göra någonting som känns fel för mig. Vilket betyder att jag snabbare och starkare håller mig själv i linje med min lycka och hälsa. Min känslighet gör så att jag kan känna av vad som i det här samhället är ohälsosamt. Vilket gör så att jag kan bidra med att förändra det på ett positivt sätt. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Vi kan även göra detta relativt till händelser i våra liv eller relativt till aspekter hos andra människor. För aspekter hos andra som vi ogillar eller hatar är precis samma aspekter som vi ogillar och hatar hos oss själva. Bara det att det oftast är en väldigt undermedveten process. Att vara en alkemist i form av att maximera potentialen av sina egna personliga egenskaper och uttryck är inte att förändra själva essensen av egenskaperna i sig. Det är att förädla sin egen syn på dem. Det är att ta det som vi och omvärlden tidigare värderat som metall och hitta ett sätt att nu värdera det som guld.